skogsarbetare bägge två. Ja. Ja. Och nu ska ni spela en melodi som, vem var det som sjöng den? Får se, det var det Britt, Damberg. Det Britt Damberg, ja. Ja, där såg du förut. Henne såg jag. Ja. I Älvdalen, ja. Ja, du hade träffat henne, sa du? Ja, jag pratade med henne. Ja. Men Oskar sa att jag ska inte fråga närmare vad det var som hände, utan bara spela. Nej. Ja, där var jag snitt på det. Ja, ja.